Styrelse och generalsekreterare för Mattecentrum och jag vill hälsa alla hjärtligt välkomna. Ja, här står jag i Stockholms stadshus och vi hör lite muller i bakgrunden. Det är elever som är på väg in till Mattecentrums stora evenemang för att fler ungdomar ska bli duktiga i matematik, och det är verkligen roligt. För 4 år sedan så gick jag i Mattecentrum flera gånger i varje vecka, och sen tills nu går jag fortfarande där. För jag förbereder mig inför nationella provet, för det nationella provet är lite svårt, vissa uppgifter. Jag tycker att alla ska gå hit för att man får grym coaching och jättebra, alltså man blir jättebra lärd av volontärarbetarna här. Jag tycker att alla borde komma hit och testa det här, då det var första gången för mig och jag känner mig mycket mer väl förberedd nu. Jag tycker det är väldigt fint engagemang av alla volontärer som ställer upp och alla elever som kommer hit och visar intresse i något som är väldigt viktigt. Vi på Teknikföretagen är ju samarbetspartner till Mattecentrum, och det är vi för att vi tycker att det är så otroligt viktigt att vara med och bygga ungas självförtroende i matematik. Det är väldigt coolt att få se så många som kommer tillsammans och räknar matte och se att det är så många volontärer som vill hjälpa till och att det är så många elever som kommer hit på sin fritid och pluggar matte. Jag känner att det här har varit en väldigt positiv grej för mig och det har hjälpt mig som känner sig mer tryggare inför det nationella provet som kommer snart nästa vecka. Jack har varit en väldigt viktig volontär till mig och människa, har hjälpt och stöttat mig och inspirerat mig att jag ska plugga matten. Jag som volontär får jag den här boosten och glädjen när jag hjälper en elev och känner att den eleven har fattat. Jag går sambeteende och jag är här på sån här mattestudiegrej och jag tycker att fler borde gå hit så att vi fyller hela hallen. För att det är extremt lärorikt. Jag är här idag på konventet för jag tycker det är jättekul att prata matte och hjälpa folk som vill lära sig matte. Jag kom hit för att jag tycker att det är jättekul att man kan hjälpa varandra och få hjälp från andra. Jag tycker att det är jätteroligt att träffa unga människor som är intresserade av matte. Tack vare då för jag har varit här så underlättar det både nervositeten, men det ökar även mina kunskaper i matte inför nationella. Matte, coachning och matematik har ju varit ett stort intresse för oss och också en anledning till att vi faktiskt träffades en gång i tiden. Volontärskapet ger dels möjlighet att få hålla igång sina mattekunskaper, men också möjligheten att få inspirerar framtidens ingenjörer och naturvetare och också lyfta skolresultaten i matematik.